No, thank you. No, no, no. No, I tell no. 5 kronor. Det är faktiskt gratis. Hej. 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 Hej, hej, det är otroligt här. Står lite grann utanför Playa del Toll om man tänker. Vi är ju nere lite grann och på lite konferant, några tycken. Och på kvällarna är det lite umgänge och trevligt om man tänker. Och med mig... hej, hej. Oj, mina tolglater, eller tolglater, jag hade inga tolglater. Nej, man har från Bergakungen man fick, tänker jag. Har jag haft, jag hade inga tolglasögon faktiskt. Vi är på Playa del Toll, ett legendariskt ställe. Hade vi en övre åldersgräns idag? Nej, alla får komma in. Alla får komma in, ja. Och jag förklarar med droppställning, rulltol, allting. Playa del Toll, ett legendariskt ställe, kom vi på nu. Nu är vi här, hej. Och vi har fått lite extra knäck, jag och Micke Martinsson. Tom inkattare kan man säga. Vi kan titta här lite. Hej. Välkomna. Hej. Tack. Tack. Akta här nu. Här har vi. Micke, kom här. Det är underhållning. Det är dant. Det är för alla om det är lite någonting för alla. Alla åldrar, eller inte alla åldrar. Ganska gamla faktiskt. Ganska gärna. Ha lite. Hej, välkommen. Trevligt, trevligt. Har vi olika uppträdanden? Stefan Löfven. Jag har varit i 37 år. 37? 37 år. 37 år. Jag har varit här. Det är fantastiskt. Och det är det bästa dansstället i Europa. Bästa dansstället i Europa. Förstår ni? Det var ett tag de bästa hade... dansstället i Europa. Det var ett tag de hade trappor här, men då förlorar man kunderna för då kom man inte ner med olika redkopp. Man tänkte, nu har vi en... Nu rullar vi ner. Nu rullar vi ner om man tänker. Ja, om vi... Det var trevligt. TV heter jag. Ja. Anders. Andet. Detta är perfekt. Detta är perfekt.